Och resultatet för Eva Fondring och Zenit slutade på 73,4%. Då hälsar vi nästa ekipage välkomna. Där är Sjöholms Valborg 1376 som är en godkänd hingst. Utförd och ägd av Marita Strauss Stallberg på Holm. Och det är Bohol Saxen och Fadern, Rodon Lea Veneto efter Epson. Och ryttare Emma Nicolin. Jag tror att han typ kan skritta ner det för... Alltså den kan skritta lite större, men det är bra. Det räcker till. Thank you.
Det är ingen mer gelatin. Nej, det är slut. Jag kan visa mig vad som är. Nu bara Ronny kan de backa. Precis så. Det är bästa riten. Vi har ställt en ekonomi och den får vara Svalbard 1776. Emily Brolin och Berg Sjöholms Valbarn. En spänstig trav med mycket power, bra läggningar. Vi tappar takten i den andra läggningarna. Men det vi skulle önska att det var ett lite jämnare flyt i traven. Men traven efter galoppen blev ännu bättre. Och där var den riktigt bra på slutet. Den får idag travbetyg på 8,5. Skritten skulle behöva bli mer avspänd som den är nu, så är den bättre, men i programmet så var den lite spänd och inte riktigt genom ryggen och kunde varit mer vägvinnande, 7,4. I galoppen är ju luftig och rytmisk och uppförsbacken, en bra register och elasticitet. Den har hade ju en miss där i en lyck. Men alltså galoppen är bra, 8,7. I lösgjordheten så har vi lite problem i halterna. Något kort ryggning och omslag före det enkla bytet och bak. Där blir dagens poäng 8,2, men det blir alltså ännu bättre på slutet. Och framtidsutsikter, de är ju naturligtvis goda på den här hästen, 8,5. Tack.